pengar, saker som man kanske då inte kan få genom att man inte har de ekonomiska resurserna själv eller man har inte det hemifrån. Och då finns det ju andra områden i stan som har det. Men det är inte så att 10 ungdomar från Rosengård åker ut till Limhamn och begår rån där ute. Medan det är i så fall Limhamns ungdomar som befinner sig i city som blir utsatta. Mm. Kan man säga att det är så att, att man kan se ett sånt mönster också? Att det är ungdomar med invandrarbakgrund som rånar svenska ungdomar? Eller är det, att dra det för långt? Att dra det för långt tror jag inte att man... Nej, det vill jag inte säga. Det är ju så bara. Men, för det, om vi tittar på anmälningar så är det på det viset att det är svenska ungdomar som är utsatta. Och den svenska främlingsfientligheten behöver ingen draghjälp. Bland annat därför är ungdomsrånen en prioriterad uppgift för Lars, Anders och deras kollegor i närpolisgruppen i Malmö City. De unga rånarna kartläggs och katalogiseras i fotopärmar. Men precis som alla andra poliser jag talat med är Anders och Lars frustrerade över ketchup-syndromet. Först händer ingenting, sen ingenting, sen ingenting, sen är allt för sent. Juniorrånaren fyller fängelse och socialens samtalsrum byts plötsligt ut mot en fängelsecell som snart kan finnas på Kumla eller Tidaholm. Vi får alltså inte de här tydliga signalerna att nu är det bra, nu reagerar samhället, utan det bara löper vidare hela tiden. Militärcykel. Ja. En cykel bara. Ja, en militärcykel. I den ena åttan efter den andra rullar vi genom centrala Malmö. Skuggor och silhuetter, krogbrus och något enstaka bus. Människor som rör sig genom natten som ivriga stövare eller betande rådjursflockar. Men inga unga rånare på militärcykel. Inga unga rånare alls. Det är lugnt på stan. Kanske tack vare förkvällens regn. Vi och dem, vet dem, de hotfulla skuggorna, om att det är en synonym för klassamhället. Man talar inte om dem alltså, som vuxna pratar om klasskillnader. Det gör man inte, för det har man inget begrepp om. Men man pratar i det termer vi och dem rent materiellt. Vi har inga saker, de har sakerna. Va? 1-7 till skolavslutningskombineringen. Den avbryt. Skolavslutningskombineringen avbryt. Klart. Man har läst i tidningarna om det ökade antalet rån, men alltså, någonstans har jag aldrig tänkt så långt att man skulle drabba mig själv. Men kanske därför jag inte ens blev rädd. För att det var så fullständigt absurt. Att herregud, alltså, här står jag och jag blir rånad. Det var en mörk och regnig julinatt nu i somras. John Solberg, som arbetar skift på ett mentalsjukhus i Köpenhamn, var på väg hem från arbetet. Det var strax före klockan 1 på natten. Det ösregnar. Och jag gick ganska långsamt, kläderna var tunga. Och det ser då de två killarna komma 30 meter bort ungefär. Och jag reagerade inte över det faktiskt, för de började skrika efter mig att jag skulle stanna. Och då skyndade jag på stegen. Och jag kom ungefär fram till mitt emellan bänken och containern, och där blev jag stoppad. Det så höll de fast i mig, bägge två. Och det så kände jag en kniv mot halsen. Så att jag var låst ett skruvstöd. Så skrek han att de skulle ha mina värdesaker. Och min skjorta slöts upp och... Passfördralet slöts upp och glasögonen drogs av. Och slutade med att jag knuffades in i buskarna där i containern. Och de här två killarna, de sprang sin väg. Och jag vet inte varför, alltså, men jag hade på något sätt slagit någon slags skuldkänsla. Jag tyckte att jag hade gjort världens misstag. Alltså jag gick och svor på vägen hem liksom. Fan, varför tog jag inte taxi i alla fall?
Brutalt rånad, misshandlad och förbannad på sig själv tar sig John till polisen. Men när första chocken lagt sig byts ilskan mot skräck, förnedring och total orkeslöshet. Jag kände mig svag, hjälplös, sårbar. Jag fick liksom en känsla av att, att de kunde komma tillbaka när som helst. Alltså, jag vågade inte ens ha släkt i lägenheten på nätterna. Och först tanken var liksom bara flytta så långt ifrån. Och jag började söka lägenhet. Och, men sen, när den här allra värsta effekten har lagt sig, så liksom började jag tänka efter, vad håller jag på med egentligen? Eller jag flyttar inte för att jag vantrivs, utan jag flyr helt enkelt. Så det känns så dumt, fel. Jag vill vara med och göra något åt det här. Va? Så jag vill liksom inte sitta hemma och tycka synd om mig själv. Så det känns rätt meningslöst. John, som själv har invandrarbakgrund och som själv har vuxit upp på Rosengård, tycker att man ska tala om rånen som ett invandrarproblem. Ja, de flesta de växer upp i områden där de aldrig kommer i något. De kommer aldrig i kontakt med svenskar. Alltså. Deras föräldrar kanske är arbetslösa. Deras föräldrar träffar aldrig några svenskar. Och själva går de på skolor där de flesta har invandrarbakgrund. Jag menar, om man aldrig kommer in i det svenska samhället riktigt. Och om man inte upplever någon framtidstro. Då blir det egna gängets normer och lagar mycket viktigare. En utanförklass där gängets lagar och normer gäller kan bara räddas i ett bättre integrerat samhälle, tror John. Alltså man pratar om alltså bevara Sverige blandat. Va? Men problemet är att Sverige, i alla fall Malmö, är ju inte blandat idag. Och det blir mer och mer segregerat. Och det är viktigt att komma åt orsakerna till gängrånen, säger John. För som offer tvingas man leva med konsekvenserna för resten av sitt liv. Jag känner mig nog otryggare som människa. Jag passar mig mer för att gå igenom en öde park. Överhuvudtaget så undviker jag ödsliga platser när det blivit mörkt.